små apelsiner. Jo, jag sa så här att jag ska prova den här och det är små apelsiner och den här ska tydligen vara handgjord för den där. Bland annat, om du filmar där, så gör de det själva tydligen. Den här färska. Ja, nu är jag i Thailand och ska prova den här drickan för, vad är det? Persika. Apelsin. Apelsin, va? Apelsin. Så här ser de ut. Så ser de ut. Så ser de ut. Nu ska jag prova att dricka den här. Hur det smakar. Jag har en liten. Jag har en lilla. Så här går inte att jämföra i Sverige. Det är inte god. Det är helt fullt. Det är för jag skulle ha på egna. Det här gör de själv. Pappa! Helt kul. Helt kul. Va? Så mycket får med dig. Vad sa du? Från 1 till 10. Ja, jag ger en 10. Rakt av. Utav 12 eller? Ja, 12. Rakt av. 10.